nu kör vi. Tjena, det är söndag. Det är lördag en söndag. Det är påsk och grejer, så att det är en dag senare här. Jag har precis varit i Småla Stena och handlat lite. Hej, hej, hej på dig med. Så nu ska jag dra igång här igen. Det är kanonväder, bilen är ren, det blänker. Jag ser måsarna cirkulera så här, kaka. Vi bajsar på dem, för de gillar att bajsa på allt som är, allt som blänker ju. De är inte kloka, de jävla djuren alltså. Men jag ska bara skotta till Hova idag och sen till Gävle. Ska lossa Gävle imorgon. Sen är det, ganska lugnt ändå tror jag. Jag tror det är typ över i Umeå, Skellefteå, Pite, Luleå och Älvsbyn. Sen Lycksele. Så att, nej, men det blir nog en bra vecka. En bra påsk. Post-påskvecka. Han var ju pre-påskvecka. Ja. Så att när vi drar vidare och hugga tag helt enkelt. Så hoppas vi på en kring vecka. Kvällen i Valbo, ska lossa klockan 9 i Gävle imorgon. Så det blir tidig kväll, så jag har fotat lite. Det var länge sedan jag använde kameran faktiskt. Jag skulle kunna vlogga med den, men det är smidigt på mobilen. Så jag har tagit lite bilder. Nya dimljusen är på, det är svin nice. Att ja, det är, hoppas det blir bra väder imorgon och allt detta. Ni vet det man gillar liksom. Gifflar, energidricka och sol. Så att, ja, nu är det kväll, kolla lite film, slappa lite, ha det gott, bara njuta. Så blir det kanonkul här, så ses vi imorgon, hej! Jävla tre pallar på Ica här. Det var fan mitt i stan vid tågstationen. Så det var lite, jag fick komma av er för jag är där, men jag är nästan lite nervös. Tänkte, det går aldrig alltså. Så att nu ska jag ta mig ut och hämta på mitt lilla släpvagn här. Så jag är på väg ut över downtown Gefle, på väg norrut. Så nu har vi över i Knästa. Vi alla vill hålla rast innan jag kommer dit.
Så att, nej. Men det kan nog vara då, solen skiner, jag fick en kaffe på Ica. Svinschysst tjej där, vet du, så att det, nej. Bra stört på dagen. Lite sen kanske, eller sen, jag visste ju om det här va, men samtidigt så är det så här, klockan är 9 nu liksom. Hela dagen har jag gått redan typ. Man är ju en sån carpe diem person liksom, fånga dagen. I alla fall tills klockan är klockan 4, man känner, nej fy fan, idag vill jag absolut inte fånga dagen i alla fall. Men ja, då får man starta lite. Assalamu alaikum, broder. Hallå. Det kommer Arla-bilen här. Det kom en ko på jul, helt enkelt. Så att, hallå Arla-bilen. Jag drar. Det är omkörningsförbud, så att jag lägger mig på 82. Så får folk ligga bakom och mysa bara. Sen har fina bakdörrar. Vi kör. Då var det kvällen, står på Hökmarksberget. Kolla in här, fy fan. Det är lite mörkt, det är lite grynigt. Men vilken kväll. Ja, det går inte att beskriva, man kan se lite där. Så där, det är väldigt fint, det är väldigt fint. Lastbilen, som sagt. Nu ska jag kolla lite serie och sen är nya tag imorgon, så kör vi. Ja, där står man här på ett ställe i Skellefteå. Kan jag glasögonen få vara där? Jag fick dem. Hon bara, ja men det är bara... Vi ska ha det här inne på plantskolan. Hon bara, yay. Så det blev en liten backövning in här. Det är inte jättebrett. Men bommen är ju en fortfarande. Och så är det träd och grejer, men jag backar väl in en bit kanske. Jag har ju lilla släpar med mig där. Så att, men... Ja, vi ska väl gå. Vi får se, jag återkommer. Så där, då har vi lossat på en plantskola utanför Skellefteå. Det var väldigt gyttigt här inne. En tur. De var lite tungare rätt i munnen här nu och det var bjuxigt att ta sig in och nu ska vi bara ut härifrån då. Så vi får se hur det går. Jag tog mig in. Ut brukar ju sällan vara det problemet när man backar in. Men ja.
Nej, det gick ju. Inga problem. Ja, det är skitet jag av. Nu drar vi mot nästa. Nu ska vi till Skelleftehamn och lossa lite där. Se om de har öppnat. Hon är 20:08. Det borde de ju ha ju. Jag tycker att de borde ha öppnat. Nej, vi ser. Sådär, nu har vi lossat Skelleftehamn med. Så nu ska vi sticka in mot Skellefteå igen. Stanna på macken och köpa med en liten frukostmacka. Och en cappuccino. Cappuccino. Ja, det blir det tror jag. Det går för bra idag. Det ska jag säkert strula med någonting sen idag. Eller det är något annat som krånglar på det. Det har bara börjat alldeles för bra. Det är bara liksom, ni vet när det där, det lirar och sen så bara vänder det, pang! Krångel. Men ja, vi ska hålla tummarna, so far so good i alla fall. Så att det är kanske bara vädret som gör det. Det fina, goa, underbara, härliga vårvädret. Ibland så. Men vi ser väl, men vi siktar mot mackan nu i alla fall. Mackan och kaffen. Och så tar vi det steg för steg så vi inte börjar sväva iväg här. Och så det börjar gå åt fanders, så att då. Men vi drar vidare helt enkelt. Får jag tummen upp eller? Nej. Nu är jag jävla tummen upp. Nej fan. Kolla här vilket stort.
Ja, det säger hon där hemma med att den är. De är ovala ju. Uff, ruggsfärg. Jag drar nu. Samma. Hej då. Söder om Sundsvall, då händer trafikolycka så de stänger av armenan som gör klart och bärgar och fixar. Så bara att sluta sig tillbaka och njuta av det fina vädret. Det borde inte ta så lång tid så att. Men ja, det blir alltid lite kö. Det är mycket att spela ute, personbilar med, men de brukar vara väldigt ivriga. Och söka hitta andra vägar eller backa och krångla som den här jävla idioten håller på med nu. Men ja. Det är stressigt att vara personbilsbilist. Du vet, de har ingen toalett, ingen dusch i hytten och ingen kylskåp och grejer och sånt här. Så att ja, ha det gott. Nej. Naja, det löser sig alltid. Då är vi i huvudstaden, Stockholm. Klockan är 20:06. Det är lite köigt fortfarande. Men ni vet ju, köar man och det är lite så här. Det går lite trögt, då måste man ju unna sig. Och var bättre än att gå och unna sig med ett par gifflar. Det är alltid liksom sådär. Lite, jag menar, det boostar moralen liksom. Man är såhär, men okej, men kör du in här, det är ingen fara. Jag tar en giffel så länge. Man tutar inte taxichaufförerna som beter sig som knäppjörka emellanåt. Utan man bara, men man lutar sig tillbaka och låter det ha sin gång. Så att jag ska göra det nu. Smaklig space. Då blev vi kvällen idag med, lossat Stockholm, varning i dagar, vär. Så nu hittade jag en liten grusväg att parkera på, eller en dike. Så att, ja, klockan är innan 8, så jag får rulla 5 imorgon mot Linköping, lossa lite där. Och sen så ska jag lasta lite Linköping, lasta lite Finspång och greja och dola lite innan det blir hemgång. Så ska väl det bli svinbra, tänker jag. Så att nu blir det kvällen, kolla lyssna på lite hockey. Och flippa mobilen och sen så är det en tack god natt. Utanför Linköping ska hämta någon ogräsmaskin, smockafjäng. Och han bara, det är ingen jag kommer hem, släp. Inga blir det, fixar du det lätt. Ja, jag fixade det. Jag fick såga ner en gren. Och släpen fick jag dra i diket. Hissade och grejer sånt, lådorna försvann. Men in kom jag. Så nu ska vi bara lasta denna. Men nu har han släta frukost. Okej. Okay. Kan jag ta med en macka? Det är ju fint väder. Sitta ute liksom. Men nej, skit i det. Ja, det var det. Sen är det vidare mot Finspång och lasta lite och sen hem, så att det blir en kanondag idag med, så att ja. Love.
veckan börjar leda mot sitt slut. Jag ska hålla sista halvtimmen här och sen skotta hem den sista bilen. Det har varit en riktigt jävla bra vecka. Så lastbilen är fortfarande ren. Det är jävligt bra. Det ska vara bra väder. Typ till lördag med tror jag. Att söndag snackar de om. Så att jag ska tvätta lite. Kanske greja lite. Ni vet, för det är finliret. Det är alltid kul att greja lite med. Så att nej men. Jag ska äta en liten macka. Och sen så fixa lite med detta. Och sen ska jag rulla hem mot sista biten. Så att. Det är nya tag på lördag, så att det är ingen rast, ingen vila, så att vi kör igen och ha det så gott och tack som fan för denna veckan. Så ha det bäst, hej!